Hej på er och välkommen till en ny film. Hej, hej. Och välkommen till Seskarö. Ja. Eller nästan Seskarö. Vi står på en fricampingplats vid bron över dit. Mm. Det här ligger lite söder om Haparanda. Och här har vi tagit det lugnt ett par dagar. Ja, som väldigt är lugnt. Väldigt, väldigt lugnt. Det har varit jättehärligt väder. Och skön temperatur. Och vi har verkligen behövt det. Som ni såg i förra filmen så har vi behövt fundera på att lägga om våra planer lite. Mm. Och vi har väl inte gjort det så jättemycket än. Vi har bara känt att vi behöver ta det lugnt. Ja. Så ja, vi har hängt här. Det har varit 5-6 andra bilar här samtidigt. Väldigt, väldigt lugnt bara. Ja. Men idag åker vi vidare. Vi har sett oss ut en rastplats på väg in till Haparanda. Och där ska det finnas både vatten och latrintömning. Och då kan man nog säkert tömma lite gråvatten där också. Med kassetten som vi brukar göra. Och sen ska vi göra ett par ärenden. Och sen åker vi över till Finland och frikämpar. Ja. Och fortsätter att ta det lugnt. Ja. Hoppas att vi kan hitta någon fin plats där. Precis. Ja, vi känner att vi behöver ta det lugnt. Alltså förra veckans förkylning. Läkarbesöket tidigare veckan här. Och även en lång åkdag som vi fick. Ja. Det tar på krafterna. Nu vilar vi oss i form lite här. Mm. Men som sagt, det är dags att röra lite på sig i alla fall. Ja. Men jag ska gå ut och visa hur det ser ut här först. Innan vi lämnar. Det behöver du göra. Ja. No. Så får vi se vart vi hamnar någonstans. Mm. Ni får hänga med såklart. Ja. Ja, den här platsen ligger på en återvändsgränd kan man säga. In den här lilla smala vägen. Och svänger av från vägen ut till Seskarö då. Och vi har hittat en skön plats här. Lagom havsutsikt. Haft någon bil framför här också. Och här borta har vi bron över till Seskarö då. Man hör lite trafiken där bortifrån men absolut ingen fara. Här har folk stått och fiskat och det har varit folk här och badat. Det har varit riktigt varmt och skönt. Och nu står jag längst ner på en iläggningsramp för båtar. Första kvällen vi stod här så stod det en icke-svensk van här på toppen. Och då kom det en som ville lägga i en båt här. Och den personen började tjafsa. Och det är ett litet tips från coachen. Tjafsa inte med lokalbefolkningen om du har ställt dig vägen för båtilläggningsrampen. Det är sånt jag kan tänka mig gör att det kommer förbud mot att stå på sådana här ställen. Att det kommer upp skyltar. Att man gör lokalbefolkningen arg. Nu ombestämde den här personen sig angående båten och bestämde sig för att åka ett annat ställe. Och han som stod i vägen, han drog också. Jag vet inte om han blev arg och irriterad eller om han verkligen var på väg, men ja, lite drama var det här i alla fall. Finns även en ramp till här bredvid också. Ja, inte den allra sexigaste fricampingplatsen, men väldigt lugnt och skönt och det har varit helt perfekt för ett par dagar nu. Nu åker vi och letar reda på ännu ett ställe och ta det lugnt och vila upp oss. Vi får se om det blir ännu mysigare eller vad vi hittar på för någonting. Ja, men det fanns grejer här i Haparanda. Man kunde koppla på slangen, det är inte så vanligt på rastplatser.
Men det är en tryckknapp och inte världens bästa tryck på vattnet. Lite tålamod kanske? Ja. Här fanns även latrintömning och soptunnor här. Jättebra service tycker vi. Det där med vatten på rastplatser är inte så jättevanligt. Att man kan koppla på slangen, det tror jag kanske vi har sett ett ställe för bara. Men det är bra när det finns. Vi är jätteglada för det. Ja, men välkommen till Finland då. Yve. Eller vad man säger. Ja. Och vi gjorde som vi sa där och packade ihop från Seskarön. Gjorde ett par ärenden i Haparanda. Och sen åkte vi in i Finland och letade reda på ett fricampingställe. Och vi stannade faktiskt på två ställen innan vi kom hit. Första stället kändes lite trångt. Och enligt några tyskar som hade stått där ett par dagar redan så brukade lokalbefolkningen komma ner på kvällen. Så vi kände att... Ja. Även om det inte var så bra väder idag så kände vi att nej. Det hoppar vi. Mm. Nästa ställe var en badplats med en jättestor parkering som var öppen mot hus som fanns i närheten av vägen. Men sen hittade vi ett bra ställe. Det var bra. Lite bit från vägen och vid Kemi-älven. Lite norr om Tervola. Jag ska gå ut och visa lite hur det ser ut här sen. Mm. Men... Ja, som vi berättade i förra filmen så behöver vi kasta om lite på våra planer. Verkligen. Och bara för att summera lite, vi behöver åka till en vårdcentral om 4-5 dagar. I Sverige helst då. Oho. Det kan ju ske i Finland också, men när vi ändå är så nära Sverige så ser vi ingen anledning att utmana ödet och gå till en vårdcentral utomlands. Nej då. Och sen behöver vi vara i Lycksele den första veckan i augusti. Och vad är alternativen då? Det blir ju inte den långa Finlandsrundan som vi har tänkt oss i alla fall. Korta Finlandsrundan. Ja. Ja, men det var lite, ska vi åka ner till Vasa och ta färjan över till Umeå? Ska vi åka fram och tillbaka till Finland? Men så när vi satt och körde idag... Det var någon som fick en snille blixt. Ja. Det var inte jag. Vi kastar om helt på det. Och för att slippa hålla på och köra fram och tillbaks och sådär så har vi bestämt oss för att nu kör vi upp till Karesuando. Det ligger ju en bra bit upp längs gränsen mellan Sverige och Finland. Ja. Det är enligt Google 4,5 timme dit ungefär. Och vi har ju 4-5 dagar på oss så det borde vi hinna. Mm. Och sen besöker vi en vårdcentral där i början på nästa vecka. Mm. Och sen rör vi oss långsamt ner genom Sverige mot Lycksele. Ja. Och har ett par veckor på oss. Så är det. Och sen fortsätter vi då ner genom Sverige och hem sen. Så det blir tyvärr jättelite Finland. Ja, den här gången. Vi som hade sett så mycket fram emot det. Ja. Jag har verkligen laddat för Finland. Nej, tyvärr. Men ja, hälsan först. Mm. Som vi sa i förra filmen också. Så är det. Ja, och Finland finns ju förhoppningsvis kvar nästa år. Så att, tro det. Vi får göra ett nytt försök. Ja då. Ett annat år. Vi kanske tar andra vägen då. Åland och Finland upp. Så kan det bli. Mm. Man vet aldrig. Nej. Men ja. Så ser tankarna ut när vi sitter här just nu i alla fall. Mm. Mm. Så får vi se imorgon när vi vaknar. vad vi hittar på då. Ja. Det är lite tråkigt där och vi är lite besvikna, men vi får göra det bästa utav situationen. Ja. Och ja, det blir lite nya väggar och lite gamla väggar då. Mm. Men nu ska jag gå ut och se mig omkring lite här och visa er hur det ser ut. Då ska Per sätta på en kopp kaffe till oss. Ja. Kaffe och te. Jag dricker inte kaffe. Nej. Tills vi kommer tillbaka. Då ska vi ha en mysig kväll här vid Kemi-älven. Så blir det. Här hittar vi en plats. Någon som har haft en grillplats här tidigare. Och älven här då. Lite, det ser ju nästan ut som en strand, men det är lite sunkigt där nere. Mycket vass och grejer som ligger i kanten där. Mycket skräp. Men vi ska oavsett inte bada.
Det går en järnväg på andra sidan. Det kommer tåg precis nu. Den hör vi lite grann. Men annars är det väldigt lugnt här. Ja, vägen kommer ner från en lite större väg och det är återvändsgränd precis innanför här vi står. Vägen är lite bredare här och där så det finns några ställen att parkera. Jag har fått en granne som står här uppe. Jag ska gå en bit bort till vägen här och visa hur det ser ut på vägen in också. Ja, men där uppe går vägen. Man kommer ner. Och till vänster här så är det en ganska fin sandstrand. Det var rätt mycket folk där när vi kom. Och sen kan man ta vägen. Vi står 200-300 meter in på vägen här. Det finns flera parkeringsfickor. Olika stora, olika snea och vinda. Olika nära vattnet. God morgon. Då har vi suttit här i husbilen vid Kemi-älven i regnvädret sen igår kväll. Ja, det är inte så farligt. Lite skurar. Lite till och från. Ja. Just nu regnar det igen. Ja. Och suttit och funderat på vilken väg vi ska ta till Karesuando. Och det blir Tornedalen. Det blir Tornedalen, ja. Vi har åkt till svenska sidan där en gång. En gång då de hade rivit upp hela vägen och det var grus nästan. Ja, den var otäck. Det var med personbil. Då var det till och med så ett ställe att det var någon jullastare som fick gräva igen en grop för oss för att vi kunde komma förbi där. Ja. Kommer du ihåg det? Ja, vi fick vänta på att de gjorde i ordning vägen åt oss. Ja, vi har inte kollat om det är någon vägarbeten på den här sträckan, men vi drar Tornedalen. Det gör det. Det är fredag idag och vi behöver vara typ i Karesuando, eller Sverige igen, på måndag tisdag. Ja. Så vi har inte bråttom. Nej då. Men är det dåligt väder så är det väl risk att vi kör lite. Vi kör lite, ja. Vi får se. Ja. Och så får vi se vad vi hittar på längs vägen. Så får det bli. Ja. Left of last night behind. I need to get some peace of mind. And when I need some peace of mind, I know where to find it. Vi fortsatt vår resa i Finland och vi har hamnat på en parkering i skogen lite norr om Kolari. Vi var här förra året också.
Och vi tyckte det var bra här. Så vi tänkte vi gör ett återbesök. Förra året så stod vi här. Det är en liten bit in från vägen. Så man hör vägen. Men det är inte så mycket trafik där uppe. Och i alla fall inte på natten. I år har vi ställt oss här. Det finns även en ganska stor plats en bra bit ner här. Men det är en ganska bökig väg för att ta sig dit. Mycket rötter och så. Och sen är den ytan inte så plan heller. Så vi tycker att det blir bra att stå här uppe. Vi har haft sällskap av några fiskare som har sovit i en personbil i natt. Och någon annan bil med tält, tror jag. Och när vi kom igår så var det flera fiskare här. Men det började regna ganska mycket. Det regnade ganska mycket hela dagen igår. När vi var ute och körde också. Så att de gav väl upp, antar jag. Eller så hade de fått så mycket fisk som de ville ha. Här ser ni, det går faktiskt tre typer vägar ner till den ytan där nere. En glänta där nere också. Det går att ta sig dit med husbil, absolut. Men det lutar lite också. Vi går ner till vattnet en sväng. Vi får titta tillbaka från filmen från förra året, men det känns som det är mycket mer vatten nu än det var då. Ja, det finns små stigar överallt här som man kan komma sig ner till vattnet för att fiska. Just nu som solen är framme så är ingen större fara med myggen. Igår när det var lite gråare och fuktigare väder däremot, då var de på så fort man var ute. Men de har inte lyckats ta sig in mer efter den här natten vi hade för ett par filmer sedan. Som vi tänker så är myggen en del av upplevelsen här uppe. Man får räkna med det. Men man kan vara glad också när den håller sig borta en stund. Det här är nog den finaste vägen ner. Här ska det nog gå fint att ta sig ner med husbil. Kanske inte visas så bra, men det här skulle nog bli lite bökigare. Ja, och en ganska stor glänta här nere också. Här borta så går det nog att få ställt sig ganska bra. Men man vill ju inte stå i vägen för de här vägarna heller. Lite lerigt. Det har ju varit bilar här nere helt tydligen. Här kommer man närmare vattnet också. Det finns flera sådana här hemmagjorda eldstäder runt omkring. Den är inte jättedjup, men ganska ström. Man ser botten. Är man sån där självplågare så går det säkert att ta sig ett morgondopp här. Som vi sa tidigare så luften gick lite ur oss när vi var tvungna att planera om. Nu har vi i och för sig lagt den här nya planen, men vi kommer nog att ta det ganska lugnt tills vi har fått vara på en vårdcentral igen i början på nästa vecka. Nu är det lördag. Och vi stannar här till imorgon. Sen åker vi upp mot Karesuando. Så får vi se om vi kan få någon hjälp där.
inte planerat någonting när det gäller resan genom Sverige. Förutom att vi ska vara i Lycksele där. I början på augusti. Så ungefär 2 veckor på oss att ta oss från Karesuando ner dit. Vi har ju åkt runt en del i norra Sverige tidigare. Så vi har ju några saker kvar på listan. Vi har några saker som vi gärna vill göra igen. Så vi får se vad vi hittar på. Nu kom det lite myggor här. Vi kommer att planera dag för dag. Vi kommer inte att lägga någon stor plan. Det var värre med myggen där nere vid vattnet. Lite mer skugga och så. Just här som vi står nu så är det ganska lugnt. Ja, det fläktar lite, men en och annan kommer väl att snika sig på. Ja, men jag sa det när jag gick ner där. Det är en del av upplevelsen när man åker till Norrland. Ja, så får man, det får man ta. Vissa ställen får man nöja sig med att vara inomhus, eller så får man åka vidare. Ja. Ja, då börjar vi bli klara att lämna här från skogen. Det är jättefint här, det har varit lugnt och skönt. Vi har haft sällskap av några fiskare, en annan husbil och van som har varit här. En annan ren som har sprungit förbi. Kan man ha det bättre egentligen? Som ni kunde se av vägbilderna på väg hit så är det mycket skog här uppe i norra Finland. Men vi trivs i skogen faktiskt. Och det ligger även en nationalpark en liten bit bort här. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men vi kanske kan skriva det på skärmen. Men den får vi spara till en annan gång. Nu tänkte vi sätta oss i bilen och åka mot Karesuando. Vi planerar att våldgästa vårdcentralen där imorgon på förmiddagen. Hoppas att vi kan få lite hjälp. Men vi tänker nog att vi åker kanske lite förbi Karesuando. Vi sätter oss ut en annan fri parkeringsplats där. Så vi kan stå och titta på Torneälven i natt. Har vi tänkt? Ja. Då åker vi. Men god kväll på er. Här hamnade vi idag. Inbackade på en liten väg in till en toalett här bakom. Finns en grusplan här. Ungefär 400 meter från vägen. Finns soptunnor där och där. Tysken här erbjöd sig att flytta på sig så vi kunde, eller ta in sin markis. Så vi kunde få plats på andra sidan han. Det är nämligen en båttilläggningsramp här också. Men det luktade ganska illa från containern där borta och vinden låg på från fel håll. Så vi nobbade det. Men vi kände ändå att det här var en plats som skulle passa oss för en natt. Vi körde till Karesuando idag, åkte över på svenska sidan och tankade. Sen åkte vi tillbaka till Finland och fortsatte en halvtimme ungefär mot Kilpisjärvi. Och då hittade vi den här platsen. Nu är klockan snart 10 på kvällen, tror jag. Och det har varit varmt och olidligt, tycker vi, idag. Men det är jättetrevligt här. Man hör E8-vägen lite grann. Den går här uppe bakom buskaget. Men det är ingen fara. Det låter även som det är något sorts vattenfall där borta. Just det här är en liten sjö. Och Torneälven går lite längre bort där. Så den rinner väl ner i Torneälven den här. Jag ska gå och se om det finns någon väg ner till vattenfallet där. Thank you.
Ja, men god morgon. God morgon, god morgon. Då börjar vi bli redo att lämna Finland för i år. Ja. Det blev det 5-6 dagar. Kort och intensivt. Ja. Ska vi åka in till Sverige igen, försöka leta reda på en vårdcentral. Japp. Och sen ska vi fortsätta utforska norra Sverige i några veckor. Ja. Ja, vi har sovit ganska gott här i natt. En annan mygga som har tagit sig in igen, men där kom den också. litet vattenfall här borta som man har hört dånet ifrån. Men inte någon trafik på vägen som jag har märkt. Nej. Det var ju jättelugnt. Ja. Tänkte vi skulle filma den smala vägen, sista 400 meterna in här. På vägen ut istället. Så får ni se hur vi krånglar till det ibland. Det gick fint. Ja, det men, var inga problem. Men man vill inte gärna möta. Ja, men vi avslutar den här filmen här. Ja, och det avslutade han sitt liv. Så har ni gillat den så får ni jättegärna lämna en tummen upp. Mm. Och skriv en kommentar. Berätta om ni har varit på platserna som jag har varit på. Eller om ni gillar dem. Ja. Och prenumerera jättegärna på vår kanal också. Ja, det är helt gratis. Har du fokus till att säga det? Ja. Det verkar vara upptagen med myggorna. Ja, det är några stycken nu. Ja. Så syns vi i Sverige igen. Det gör vi. Hej då. Hallå.